välkomna till en ny video. Idag ska vi köra vad heter det nu igen? In the box challenge. What's in the box challenge? Vi brukar göra det här och då brukar vi ta saker som vi har hemma bara för att det är roligt att göra. Och så får ni välja och så ska ni liksom se vilken som är bäst. Då kan man lägga i precis vad man vill med saker som man har hemma. Om man gör det som en lek så också. Ja. Men just denna gången så har vi köpt lite nya grejer som ni inte vet om. Nej. Eller hur? Då går det till så att en av er tar på sig en ögonbindel, va? Och en av er får skaka på båda. Och så får man säga, den här vill jag ha. Och så tittar man i den. Och sen får man säga om man vill ha den eller inte ha den. Annars kan man ta den andra, men man får inte titta i den. Nej, just det, den andra får man inte titta i. Och i en del grejer så är det bra grejer i båda. Och i en del grejer kanske du tycker sakerna är bättre och du i den andra. Ah. Det vet vi inte. Nej. Nej, eller ni vet inte. Och varför låter vi så förkylda då? För ni är sjuka. Ni har fått corona. Fast nu, Linnea är ute ur karantän egentligen. Ja. Men du har inte riktigt börjat äta än. Nej. Så du är hemma några extra dagar. Vi klarade oss i 2 år. Sen fick vi det. Hela familjen. Vem har varit sjukast då? Jag. Ja, faktiskt. Och du. Mm. Mm. Men jag och pappa är också vaccinerade med 3 sprutor. Så att det kan ju vara därför. Mm. Så vi hoppas att det fortsätter att vara så här lindrigt. Eller hur? Och så hoppas vi att alla andra är friska. Eller hur? Mm. Ska vi dra igång då? Ja. Då tar vi första. Ja. Vem ska börja? Mia. Vad ska hon börja med? Och blunda eller titta i? Blunda. Ska hon börja blunda? Då får du börja blunda. Jag ser inget. Ser du inget? Nej. Okej, då får du skaka den. Man ska ju blunda också. Oj. Jag tittar i den vill jag ha. Du vill titta i den? Mm. Då tittar du i den. Oj. Jag tror jag tar den här. Vill du ha kvar den? Mm. Okej, då får du titta. Skicka den. Ja. Då får ni titta i då. Proppy! Titta i! Ja! Wow! Ni tittar vad jag fick en propplis. Ska ni visa vad ni fick då? Mm. Jag fick en propplis. Det är ju som en klubba. En klubbploppis. Mm. Jag fick en sån här. Man kan göra så. Eller jag tror man kan göra så. Och så fick jag en sån här. Och så fick jag en sån här. Aktivitetsleksaker. Mm. Det var jättebra i dig. Ja, du får se. Det är bollar. Det är bollar i. Jag tror man kan trycka. Jag tror man kan försöka trycka på bollarna här. Nej, men man ska inte öppna där. Nej, men. Nu får jag en gång. Round 2. Okej, okay. Och då är det Lians tur att blunda. Blundar du? Mm. Okej. Oj, jag tar med den här. Du tar den. Jag tittar i. Ja, just det. Okej, okay. Jag tror att jag behåller. Okej. Okay. Då får du igen titta. Då får du den låda. 1, 2, 3. Ja! Vad fick ni? Vad fick du? Choklad! Den kommer jag ha. Okej, jag fick en sån här. Okej, jag tror det är en fingerspindel också. Man kan ploppa och en fidget spinner. Den var ju cool. Coolt och ploppa. Ja. Och så fick jag den. Oj, vad var det då? Jag vill ha den här. Och sen gör man med alla ut i. Och så gör jag så. Det är så evighetsgöra. Om man känner att man är stressad så ska man använda sig av sådana här olika saker. Tror ni att de hade hjälpt?
Tror du det? Mm. Ja. Tror du den hade hjälpt? Ja. Mm. Sen, nu gör jag benen. Vann tre. Ja! Och vem ska blunda nu då? Nia. Nia blundar. Då är det Lia som får känna på lådorna. Ja. Är det spännande? Mm. Oj. Jag tar den. Nej, vänta. Titta i den först om du vill ha det. Jaha. Oj, jag trodde inte det var. Nej. Jag kan inte ha det. Eller jag tar den. Du tar den istället. Nej, jag vill inte ha den. Vänta. Ett, två, tre. Ja! Ja! Titta! Oh, vad fick du då, Lia? Tandborste. Tandborste, vad bra! Jag har det. Och vad fick du då? Jag fick en sån här. Det är en kula i som man ska ta vara på varandra. Och sen fick jag en sån här. Det är nog en... Kan det vara? En björn kanske? Och det här är en blå björn. Oj, vad konstigt. Jag känner på den. Ja. Är det vad som luktar så äckligt eller? Oh. Nej, jag tycker inte de luktar så äckligt. Jag tycker de är vilket var då? Vann för fyra. Vem ska blunda? Liam. Liam, då är det Linnea. Man får skaka. Kan du vara här? Kanske tomt. Okej, jag tar några av den här. Men... Nej, vänta tills hon har tittat i lådan. Egentligen ska man inte titta, tänker jag, utan man får ta det och bli. Nej, vänta, man har inte bestämt sig. Jag tror att jag har den. Ska du kvar den? Ja. Okej. Okay. Ett, två, tre. Jag tofsar. Tror du inte att det är armband då? Nej. Du får visa. Titta vad fina. Jättefina, men det är armen. Titta. Titta fem armen. Okej, titta vad fina. Vet du vad det är då? Nej. Det är en nyckelring med en fotboll på. Kan jag ta den? Mm. Så. Kan man hänga på sin nyckel? Wow, den var jättefin. Oj. Passar ju bra med någon som spelar fotboll. Run for fem! Hej! Run for fem! Vem ska blunda? Jag. Du blundar, då får du skaka. Okej. Oj. Nej, men du får inte sitta i, du måste skaka först på månaden. Oj. Du vill ha den? Jag vet inte. Du får ju titta igen först och bestämma om du vill ha den. Eller inte. Det här är Linneas regler som hon har tittat på. Om man inte väger den får man titta i här då. Du får titta i den så får du se om du vill ha den eller den. Nu vet jag vilket som jag har. Vad gör det? Så då, är du med Linnea? Mm. Vänta Lia. Är du med då Linnea? Mm. Ett, två, tre! Jag fick lite godis. Och du behöver tvätta händerna, ser jag. Nej. Jag fick godis. Eller ni, jag fick handtvål. Jag fick godis. Godis. Vad var det för godis då? Var det något? Något där lilla godis som är hårt. Lia kan verkligen gotta sig i alla fall. Nu är det rang 6. Ska inte du blunda eller? Vänta. Vad lite stora de här lådorna. Tunga och skak. Jag tror att jag tar den här. Nej, jag vill inte titta den. Okej. Jag tar den här. Okej. Hon behåller lådan. Au! Ett, två, tre!
Vad var det då? Mamma, hade jag smittat på Lias först på det här. Det här kan du hänga på cykelnyckeln kanske. Och så ska man, jag tror man ska pluppa ut de här. Du ska trycka här nere. Det är liksom som du ska försöka få ut dem. Ärtorna. Du kan nog inte dra ut dem. De ska, nej, ja. Nej, nej, nej. Och sen så åker de ner igen och trycker du upp. Sluta trycka. Och du fick en nöt. Du ska också trycka. Ska jag trycka upp den så? Nej, men du ska trycka så. Titta. Så. Ja, och så där i det här, ska vi visa kameran. Då är det en då är det en sån här då. Och sen är det en kula i som man ska trycka från ena sidan till den andra sidan. Jag fick en nöt. Man ska bara trycka den fram och tillbaka. Nej, det här ser vad det är för bort. Jag vet inte, det ser som en puttekula. De här hade jag kunnat tänka mig hålla på med. Då får du följa mig. Du kan tänka hur jag gör så här idag. Mm. Hej du! Lina, vad har fått nya kompisar? Round 7. Nej, 7. Hur många fingrar har du? 7. Okej, vem är det som ska blunda? Nia! Okej, då får du känna. Oj, vad hände där då? Jag tittar i den. Vill du ha den? Nej, men du får inte titta i båda! Jag tror jag kan ha den. Vill du vita? Okej. Okay. 1, 2, 3. Ja! Jag fick en. Och jag fick en. Och nu kan du städa. Det ska ju tilläggas att du älskar disktrasor för att du älskar att städa. Eller hur? Så du tyckte det var en bra låda. Ja, det var du som gillade att näta sig. Gillar du att städa? Nej. Nej. Det kommer du få göra. Alltså? Det kan ju vara för en vecka då. Det är en bra dag. Ska du ha städdagar? Mm. Oj då. Ska hon också ha en då? Vad ska hon städa då? Jag kan inte hjälpa till. Ska både pappa och Linnea hjälpa till? Vilka är det som brukar städa? Mamma. Och du? Du och jag brukar städa? Ja. Ska vi byta då eller? Nej. Det är era rum. Jaha, ni får städa era rum. Jag fick två sån här. Du. Tänk att sitta med den här i ett klassrum om man känner sig stressad. Alla andra blir bara ont i öronen. Och de låter lite härliga. Round 8. Vem är unicornen? Det är Jens typ av unicornen. Vad är det? Wow! Vänta, den här. Nej, men jag är nej. Åh, vad ska du göra nu då? Jag håller. För det kanske är helt dåligt för den andra. Vi är färdiga! Ja. Hon tar den rosa. 1, 2, 3. Jag vet inte riktigt vad det är. Det är topsigt. Nej, det är det inte. Det är jättehård. Den kan du ta i håret. Oj. Jag vet inte om du ska ha dem på fingrarna kanske. Det är liksom som små runda grejer. Och så är det... Jag vet inte. Ja. De är jättehårda. Kanske ska ha den så här. Men vänta, jag tror att man ska ha en typ sol. På fingrarna? Man kanske ska dra upp och ner dem på fingrarna då? Ja, kanske... För om man har kanske ont så kan man göra så. Nej, men det här är ju sån här aktivitetsleksaker. Jaha, jag trodde det var squashies. Och vad fick du då? Ja, jag fick såna här så jag fick färre. Du kan armarna. Va? Round 9. Vem ska blunda? Ja. 9. Oj! Vi ska kappa på den. Just det.
Och sen är jag i hinder. Oh. Nu tittar jag inte. Du får bara titta igen. Vänta, jag tar en grön. Tittar du? Vänta då tills sen hon blir ner är färdig. Ett, två, tre. Oj, vad mycket grejer. Oh, oj. En sån. Man gör inte mina grejer. Ja, det får du. Vad fick du då, Linda? En liten dallrig grej. Ja. Det är en katt. Det är såna här. Och sen fick jag en sån. Oj, ursäkta. Prösigt. Vet du vad? Du kan vrida den hur du vill. Liksom. Vill jag testa? Jag kan liksom hålla på med den här i. Och sen fick jag en sen fick jag en T-spelare. Har du sett vilken cool? Oj. Jag spelar. Oj, förlåt. Ursäkta. Och sen fick jag en. Så här ska man göra. En sån som Mia fick. En kissekatt? Mm. Och sen fick jag en... Också någon? Sån grej. Ja, det är en grej. Och jag fick nästan mycket grejer nya. Oj! Okej, då tar vi sista omgången och det är... Round nummer... 10! Woohoo! Han fuskar, det brukar vara du som fuskar. Jag ska skaka. Skaka, skaka. Oj. Det är inget fint. Kanske tom. Jag avslutar med tomma lådor. Jag tar den här. Oj. Gud, vad inte jag såg en gång. Du får vänta lite. Vänta. Vill du ha den? Mm. Nej, jag tror jag byter. Vill du byta? Ja. Ett. Vänta. Ett, två, tre. Ja, jag skulle byta. Nå, vi avslutar med en liten noll. Det är mina små surklingar. Mm, den här var jättefin. Det var lite roligt, va? Ja. Var det spännande? Mm. Var det något som var lite extra roligt? Ja. Vilken tyckte du var bäst? Den här. Du gillade dem. Jag tyckte den här. Du tyckte den? Det var ju för att det var... Ska vi visa? Det är ju för att det ser ut som ett... Nej! Med den. Ja. Ja. Nu, jag ska visa dem att hålla i den nu då. Jag får bara visa den till dig. Men du kan visa upp den om du lägger den så. Den ser ut som, om man håller så, en, vad heter det? TV-spel. Som spelar TV-spel med. Mm. Och därför den var rolig, va? Mm. Ja, det var väldigt kul med så här. Lägger jag lite under. Det är en städa. 10-pack fick du också, det är perfekt! Va? Jag tyckte de här var käcka. Ja, hon tyckte väldigt av var käckt. Nej, man kan säga vad jag tyckte var käckt. Nej, vad tyckte du var käckt? De här. Den. Nej, jag tyckte man kan säga vad tyckte jag var käckt. Ja, vad tyckte du var käckt? Ja, den var jättekäckt. Ja, alltså, den där andra sidan var olika. Den här gillar jag också. Ja. Och den här var bra. Det är jättemycket roliga grejer i den här. Och den här är gosig. Ja, den var gosig. Och du kan tvätta händerna. Men den här är bra. Den här då? Den här gillar jag också. Ja, den var skitbra. Jag kan hålla på den där med hela dagen så här. Va. Vad bra! Ska vi avsluta videon? Mm. Tryck jättegärna på prenumerera-knappen, så ses vi snart igen. Hej då! Hej då! Hej då!